Jaha, Tor Immo, Leksands IF, vinst över Södertälje här idag. 3-2 blev det väl till sist, ja. Tankar kring den här matchen? Nej, men det var en tajt och tuff och jämn match hela vägen igenom, tycker jag. Två lag som följer deras gameplan ganska bra. Det är fortfarande försång, så det är lite misstag hit och dit. Det är lite hafsigt. Isen var väl inte jättebra. Det har gått några tunga matcher nu och dålig återhämtning med isen, så det, och det är väl varmt också, så det, men det är samma förutsättning för båda, så det blir lite svårare att spela, men det gäller att det är lite större marginal, och det tycker jag väl båda lagen har idag, och därför ser det lite ut som det gör också. Det känns som ni har börjat den här säsongen ganska bra. Vad säger du själv? Ja, både och, tycker jag. Vi har haft saker att jobba på som vi har hållit sig så där, men nu den här cupen så har det väl sett lite bättre ut. Igår var det väl ingen jättematch, men vi vinner ändå, men idag tycker jag att vi höjer upp spelet och spelar mer som vi vill. Och då ser det ju bra ut, tycker jag. Så det är en stigande trend i alla fall, så det är positivt. Det känns alltså som de här grejerna ni har försökt att justera, de har ni ju börjat kunna sätta nu då? Ja, men precis. Man ser att det finns tendenser till att vi ska göra som vi ska, och då blir det bra. Sen såklart, man kommer alltid med misstag, men det handlar om att göra rätt misstag, om man säger så. Och inte göra dem på utsatta ställen och så vidare. Så men det börjar falla in nu, och då ska det nog bli bra. Det låter klokt. Vi har följt dig lite tidigare här. Du har ju varit hockeyallsvenskan och sådär. Ja, vi kan börja med att berätta var du kommer ifrån från början och hur du har kommit hit till Leksand där du är idag. Ja, det är en lång väg. Jag är ju uppvuxen i Köping, inte så långt härifrån. Så jag har varit en hel del familj, vänner och släkt här. Men annars har det gått superlite i Leksand. Sen har det gått genom en rad olika Division 1-klubbar, men tagit lite av den längre vägen. Och liksom hela tiden gått för att få speltid och så vidare. Sen på den vägen klättrade jag uppåt hela tiden för varje säsong, tagit steg till större klubbar, om man kan säga så, bättre lag och så vidare. Det har väl gått i stadig takt, om man säger så, och sen till förra året då bara smalde egentligen. Och det kom hade hur bra utdelning som helst och hittade jättebra kemi där med David Rundqvist och Jens Holmström. Och sen så har vi egentligen bara rullat på, och nu har man väl insett lite vad som krävs för att lyckas på den här nivån och hoppas kunna hålla i den här säsongen. Svensk hockey, det börjar bli spetsigare och spetsigare uppåt toppen där. Du kommer från en liten klubb från början. Vad tror du själv att de här småklubbarna betyder för hockeyn i stort i Sverige? Ja, men det är väl basen till svensk hockey. Det är där, kollar du på alla superstjärnor bort i NHL. De flesta är från de här mindre klubbarna. För det finns istider där att spela på loven. Här visst, det är en stor klubb, men det finns två hallar och det är hela tiden möjligheten till att kunna utvecklas och vara på is mycket. Jag vet ju själv när jag var liten, nu spelar jag här med Daniel Gunnarsson. Vi var ju jämnt, alla lov, alla håltimmar, allting var man nere på isen. Man latchar, man spelar, man dribblar. Det är ju den här spontanidrotten som ger, vad ska man säga, alltså utvecklar den. Och det handlar ju inte bara om att spela hockey hela tiden. Det spelar innebandy, det spelar fotboll, det är bollkänsla, det är touch liksom. Det gäller att hålla i det. Det är det som har fått fram så pass många duktiga talanger som vi har fått i det här landet. Och fått den spetsen. Så det är nog det jag tror är den största. Spontanidrotten, sen de små klubbarna. Och att det finns tid för att utvecklas. Låter jätteklokt. Nu då, framöver. Serien börjar snart. Vad tror du om den? Vad har ni för målsättning i Leksand nu? Jo, men det ska bli sjukt kul att äntligen den serien igång. Nu har det varit en ganska lång försäsong. Mycket träning. Och så ser man extremt mycket fram och ser premiären. Det ska bli kul att ta oss an Tingsryd där hemmaplan, första matchen på hemmaplan, och sen hoppas vi såklart på vinst där. Men sen, vi har ju som målsättning att komma topp 4 i Allsvenskan och på något sätt ta oss till kvalen mot SHL. Det handlar väl egentligen inte om, klart man vill komma så högt upp som möjligt, men det handlar ändå i slutändan om att komma till kvalet till SHL. Det är väl det som är det stora målet, och sen gå upp såklart. Så sen hur det ser ut, visst, det är väl klart det är skönare att ha det klart direkt, men så länge man tar sig dit så tycker inte jag det spelar så stor roll vilken väg man tar. Nej, men det låter jätteklokt då. Vi önskar dig stort lycka till med det alltså. Syns du säkert någonstans under vintern här. Ja, tack så jättemycket. Tack själv.